Eller som en rockestjerne ville sagt, å være Marit Jørgen for en dag. Før du skulle gå femmila, hvor nervøs var du da? Jeg var ikke så... Det er klart at jeg var nervøs til viss del. Og det som Marit sier, at nervositeten er en känsla som när man känner att man är nervös. Jag skulle vara mer orolig om jag inte var nervös inför ett VM-lopp, om jag sov jättebra. Ofta så kan jag ju, som jag sa, jag sover väldigt, väldigt dåligt innan loppen. Och istället för att tänka att nu måste jag sova för att det här, jag behöver den här sömnen inför den här stora grejen jag ska göra imorgon, så brukar jag tänka att ja, men det här är perfekt, jag sover ingenting i natt. Därför att nu måste jag verkligen vara på G. Hva kjente du da du nærmer deg slutten, og det kommer en sånn kar pilende forbi deg på slutten? Jeg begynner å bli så gammel nå, så at jeg hann jo knapt reagere. Kommer du ihåg hva du hadde faktisk, som første replikk? Så på slutet på fem milerne, så når man skal begynne å spurte, så er det som at allting domner av. Og synfeltet blir veldig smalt. Så därför så uppfattar jag inte Petter förrän han var långt framför mig egentligen. Och han kom in i mitt synfält. Han var i blindzonen. Ja, precis. Det lever ju bägge med partnere som är tidigare OL- eller OS-medaljörer. Är det en förutsättning för att kunna leva med det, tror du? Det er jo litt vanskelig, så jeg har ikke prøvd noe annet. Det er klart, det er jo en fordel. Jeg bor jo lag med en som har vært i gamet her selv. Og han har vært støttende hele veien, og har ikke klaget en eneste gang. Hva betyr det at din kone er selv utøver, eller har vært? Jeg skulle vilja si at hun er, min fru er den absolutt viktigste personen i min karriere. Definitivt. Vi har ju som sagt vi har två ganska små barn hemma också som elitidrottsman, så i en konditionsidrott så jag måste ju få sova om nätterna för att jag ska kunna återhämta mig mellan 5 timmar träning varenda dag. Så det betyder att min fru får stort sett ta alla nätter där barnen är vakna och skriker och grinar och så. Och är ledsna, så att det är klart att... Och så reser du bort till 20 uker. Ja, och det blev jag stort sett tvingad till av min fru. Därför att hon tyckte att det är bättre att du isolerar dig, Johan, än att vi måste isolera barnen. Och det var ju på ett sätt skönt att ha det stödet i den situationen när jag inte vill göra det själv. Mm. Att ha någon som säger att jag tycker att du ska göra så här, Johan. Jag tycker att du ska åka härifrån och sen satsa allt på VM. Träna som en galning och kunna göra exakt som du vill ända fram till VM. Du har ju tagit en stor beslutning i livet om att du inte ska gå fler mästerskap. Du ska göra Vasaloppet och du ska göra så, men inte fler mästerskap. Nej. Hur resonerade du då? Ja, det är klart att det är ganska svårt beslut att ta. Speciellt när man har gjort ett väldigt lyckat mästerskap på hemmaplan. Och får, som Marit sa också, att man känner sig nästan som en rockstjärna. Så det är ett otroligt kick att vara i form och flyga upp för mördarbacken. Och folk skriker ens namn liksom, och nästan lyfter den upp. Samtidigt så kan jag också känna att... Att jag vill sluta när jag är som bäst. Att jag vill lämna scenen när jag är som bäst. Sen var jag ganska övertygad i fjol också innan OS. Innan jul hade jag varit borta på en Europaturné och med tävlingar innan jul. Och så kom jag hem till min familj. Och så första natten jag kommer hem så blir vår dotter... Hon får hög feber och blir jätteförkyld. Så det första jag får göra på morgonen direkt, på grund av att det är OS-år, då får jag packa väskan och åka upp till stugan uppe i fjällen istället. Liksom. Och då rinner ju tårarna på vägen upp i bilen, alltså när man är på väg, för att man måste ta den beslutningen att det är OS-år och då det här är mitt sista OS och jag måste satsa allt på det.
Så därför så måste jag trots att jag varit borta i 3 veckor lämna mina barn för att kunna satsa på det här. Och då det tar otroligt hårt på motivationen. Och då känner du också att prisen blir för hög? Ja. Hur går tankarna dina? Du är lika gammal som jag. Ja, vi är lika gamla. jag har inte tagit något valg till det ännu. Jag har inte velat ha några tankar runt det i säsongen eller jag vill på något sätt ha fokus på här och nu. Och så får jag när säsongen är färdig och så får jag ta en runda med mig själv och finna ut vad jag vill. Vad väger för att avsluta nu? För dig? Jag har ju vanvittig glädje med det jag gör. Det har jag. Både det att träna, vara med laget och resa och inte minst det att jobba mot att sätta sig mål om mästerskap, men så är det andra ting i livet också. Det är det. Så hur skulle du se ut hvis du slutade? Vad skulle livet ditt bli då? Nej, jag hoppas på att få barn också, så det är ju det på matte som är och leva med ett vanlig familj. I valget. Mm. Har du är det så att du egentligen har tagit en beslutning in i dig om när du lägger upp? Nej. Inte? Nej. Så det är inte så att du vet det egentligen själv. Bara inte vi säger det liksom. Nej. Vi får se. Jag har nog några tankar runt det så vi... Syns samboeren din att du skulle snart börja tänka tanken? Han är väldigt förståelsefull den och jag tror nog han vill hellre ha en samboer hemma som har bestämt det själv. Jag tror nog han syns det blir vanskligt att leva med om han bestämmer. Så vi får se. Det är otroligt stas för oss att ha det här. Och tusen tack. Vi ska få in det fler gäster. Johan Olsson och Marit Bjørgen.